Andreas Granqvist, första försäsongsträningen hemma i Sverige på 12 år. Given fråga, hur var det? Nej, det var fantastiskt. Det var ju inte komma igång. Normalt sett så när man ska dra igång, när man ska tillbaka till Ryssland eller de länderna har varit, så är det alltid lite ångest. För man lämnar familj och vänner och så. Men den här gången är jag fortfarande hemma. Det här är i Helsingborg, så det känns väldigt positivt. Och det var riktigt bra fart ute idag, så det var roligt. Och du, det är inte bara i Helsingborg, det är vid Filborna där du gick på gymnasiet. Så att det är verkligen hemma i dubbel bemärkelse. Stämmer bara det. Jag tror inte den här planen, den är ganska ny, så den fanns inte på den tiden. Men det har blivit bra här i området, så det känns bra att det är rätt så nära Olympios. Så den här planen är nylagd och det funkar bra för oss. Hur var planen då? Vad är dina första intryck? Jag har ställt den frågan till de andra också. Nej, men den är bra. Jag har själv inte varit på tiderna på Olympiafältet, men den ska tydligen vara väldigt nedkörd och hård. Här är ju en helt ny, men lite mycket av det här svarta gummit, men det kommer nog tryckas ner här ganska snabbt när vi är här varje dag. Du säger att det var fantastiskt, och det kan man väl säga med Helsingborgs mått mätt och vädret, några plusgrader, ingen vind, lite regn i luften och sådär, men ändå... Fantastiskt. Perfekt fotbollsväder. Kan inte bli mycket bättre. Så det var bra. I vanliga fall kanske det är lite isigt och lite minus, men det har vi klart oss från än så länge i alla fall. Du hade inte heller velat vara i värmen i Qatar då med landslaget? Jo, det hade jag också kunnat tänka mig. Men ja, vi hade ett bra snack, jag och Janne och Peter. Och det är ju lite den yngre generationen som får chansen att visa upp sig. Och jag tillhör kanske inte riktigt den yngre generationen längre. Nej, du är ju inte lastgammal heller, Andreas, får vi väl säga. Fick du någon känsla av kvaliteten på träningen och för att vara första samlingen så? Nej, men jag var faktiskt överraskad. Det var mycket bättre än jag var med när man kommer tillbaka till de andra ställena jag varit. Det brukade vara ganska risigt, touchen och passningarna och så. Men det var faktiskt bra fart. Alltså. Jag tror att grabbarna har hållit igång ordentligt på semestern och haft lite boll med sig. Så det var ett bra förstaplats, väldigt bra. Ett ord som har använts här nu många gånger är lång. Det har varit en lång semester och det är en lång försäsong, för ni är inte med i Svenska Cupen. Hur tänker du kring det och för HIFs förberedelser inför den allsvenska comebacken? Det är klart att vi hade önskat att vi var med i Svenska Cupen, för det blir tävlingsmatch var väldigt mycket tidigare än vad det blir nu. Men samtidigt får vi gilla läget. Vi är inte med där nu och vi får chansen att bygga upp på ett väldigt bra sätt. Vi får träna ihop som grupp väldigt länge och vi kan planera kanske ett träningsläge lite senare än vad vi hade varit tvungna att göra om vi hade haft Svenska Cupen. Så, och vi kan sätta truppen på plats helt och hållet innan vi drar igång. Så jag ser det som positivt nu när det är som det. Den 31 mars, ett datum som inringat i din kalender antar jag. Norrköping. Ett av de stora lagen numera i Allsvenskan kommer till Olympia. Spännande. Som du säger, de har haft en fantastisk utveckling de senaste åren och man fightar stort i toppen. Så det blir ett väldigt bra test direkt på Olympia. Jag hoppas det kommer väldigt mycket folk och ser oss och stöttar oss. Och att vi får en bra start på säsongen. Det är alltid viktigt att få en skön känsla med sig när man går in. Så jag ser väldigt mycket fram emot den första matchen. Du har en bra tid nu och vi kommer att träffas många gånger här i försäsongen. Lycka till med allt. Tack så jättemycket. Tack så.